1188 matte 3B och 3BC eller 1169 i matte 3C. Den totala kostnaden är 2 kronor för att producera x detaljer i en mekanisk verkstad. Kan beskrivas med, som vi ser, ska titta. K av x, totala kostnaden, 16 000. Adderar med 50x, adderar med 0,2x upphöjt till 2. Beräkna kostnaden för att producera 450 detaljer. Ska vi ta detta A först. K av 450 detaljer. Så har vi 16 000, adderar med 50. Multiplicerar med vår x är 450. Adderar med 0,2. Multiplicerar med 450. Upphöjt till 2. Så har vi 16 000, förlåt. Då tar vi min räknare. 50 multiplicerar med 450. Här vi 22 500. Adderar med 450 i kvadrat. Multiplicerar med 0,2. Så fick jag 40 500. Och den här är dyr detaljer. 40 500. Så har vi 16 000. Varför säger jag 1600 hela tiden? 16 000. Adderar med 22 500. Adderar med 40 500. Så är det 79 000. Ska bara skriva allting på min räknare så att jag ser om jag har gjort rätt. Så 16 000. Aj. Adderar med 50. Multiplicerar med 450. Adderar med 0,2, multiplicerar med 450 och upphöjt till 2. Och det är 79 000. Okej, då har jag gjort rätt då. Hur många detaljer kan produceras för 100 000? Så vår k av x nu är lika med 100 000. Så, det är vår b. Då har jag 0,2. Jag gör om. Kastar om ordningen. Adderar med 50x. Adderar med 16 000. Nu gick det bra. Är lika med 100 000. 2, 3. Om jag kan dividera båda led med 0,2. Så har jag x upphöjt till 2. Adderar med 50, dividerar med 0,2, sorry, 250. Adderar med 160 000, dividerar med 2. 8 000, 80 000, gör det då, 16 000. Dividerar med 0,2. 80 000, ja. X. Blir det x här då? Är lika med. Och blir det här. 1 000 000. Dividerar med 2. Är 500 000. Exakt hittade. 100 000. Dividerar med 0,2. 500 000. Ja. 500 000. Så trahärar vi båda led med 500 000. Så den här blir 0. Så har jag den nya. Nu då x upphöjt till 2. Och där med 250x. Så trahärar med 50 000 minus 80 000. Det blir 420 000. Är lika med 0. Jag läser här nu då. Här fick jag formel.
lika med. Vilken formel är det? Pi. Då är det 250. Dividera med 2. Och sen 250. Dividera med 2. I kvadrat. Subtraherar med negativ 420 000. Så. 250 dividerar med 2. 125. Negativ är det. Plus minus roten ur 125 i kvadrat. 125 i kvadrat. Får vi 15 600. 15 625. Min plus 420 000. Så har vi 125. Nej, 15 625. Adderad med 420 000. Ungefär 660. Så negativ 125. Plus minus 660. Men vi är bara intresserade på addition just nu. De negativa värdena. Så 100, negativ 125 adderar med 660. Minus 125 då. Då har vi 535 stycken detaljer då.